Välkommen till ett nytt avsnitt här nu med min brukshyper. Och jag ska gå rakt på sak här. Jag har kört lite elgrejer off cam. För att, ja, lite tråkigt bara visa hur man kör kablar. Jag upptäckte faktiskt ett litet problem som jag redan har löst. Men jag vill ändå dela med mig med det. Ska se här. Jag skulle dra kabeln brun från tändningslås till hit. För att få ström till det. Och det har jag gjort. Och sen tänkte jag att jag skulle dra extra kabel för, vad var det? Vattentemperaturgivaren. Och det gjorde jag också. Och sen när jag skulle kolla hur jag ska koppla den här inne till originalkabelhärvan. Då kom jag på, fan, Aerox 100 kubik har ju inte vattentemperaturgivare. De har ingen tempgivare alls. Så att den kabeln saknas ju helt och hållet. Den finns inte i hela kabelhärvan. Och nu ska jag köra vattenkyl på den här. Och då vill jag ha den kabeln. Så då tänkte jag, hur funkar det på hastighetsmätaren på Aerox? För Aerox 100. Om den inte har tempgivare på sitt plats, är den platsen tom då? Om man jämfört med en Aerox 50 kubiksmätare. Och då började jag jämföra elschemana. Och då upptäckte jag att kontakten är samma. Men färgerna som går in är helt olika. Det är helt fel. Så att det hade inte funkat med kopplingen som det var på min kosomätare. Så jag fick helt enkelt koppla om en jävla massa. Men det var inte så lätt. För jag fick försöka leta elscheman på nyare Aerox och jämföra vilka uttag som är till vilka. Så jag har faktiskt plockat ut varje stift här. För det här är mätaren, eller det här är kontakten till hastighetsmätaren. Så jag har plockat ut varje stift och stiftat om den på nya platser. Så att nu, jag får koppla på mätaren, jag får det att funka. Så att nu ska det funka. Och jag har gjort en liten fuling här nu. För det finns ju en kabel som är till oljetanken här. Som ska visa när det är lågt med olja. Men jag ska inte ha oljetank, jag ska köra med blandat i bensinen. Där får jag en kabel gratis där. Och den har jag kopplat om till temperaturgivarsensorn. Så kabeln som är här nere egentligen till oljetempen. Eller oljetempen. Oljenivån är nu min vattentemperaturmätare. Så att nu funkar det typ som original. Så att den här extra gröna kabeln jag drog, den är helt waste. Det behöver jag inte ha längre. Jag ska hitta på något annat kul med den. Men jag lyckas få det fungera i alla fall. Så att förhoppningsvis är elen rätt så fit for fight. Jag har inte lagat till framlyktan än. Jag får ska ha en kontakt. Vi får se om jag hittar något snyggt där. Och här är ju brun kabel till tändningen. Jag har kollat faktiskt. Jag får gnista. Det funkar jävligt bra. Och jag har även kollat med kosomätaren här. Jag kan faktiskt sätta igång den så får ni se hur det ser ut. Jag måste bara låna batteriet från RTR också. För jag har ingen batteri till den här än. Jag borde vakna till liv. Så. Alla kontakt verkar funka. Sen har vi ju till... Fan blir det? Där ja. Just det, den röda är konstant ström hela tiden från batteriet. Den borde ha kopplat där egentligen. Och sen blir det ju varmmätarkabeln här. Och det är även det där, men den behöver inte jag ha längre. Sen får vi se om resten fungerar. Men det får vi se helt enkelt sen när hojen är startad och ska gå ut på vägarna. Han visar till och med full tank, men det är för att givaren inte är inkopplad. Och då blir det oändligt med motstånd och då visar han full tank, men det är inte. Men funkar skitbra. Se, nu ska jag sätta på kåpan här. De här kablarna, kommer jag komma åt att fixa dem? Ja, det får vi bli tvungen att göra så småningom. Jag måste dubbelkolla om det är kontakt. Ni som
Har här också. Jag orkar inte plocka Sam in. Vit originaler för att se hur det ser ut. Är det kontakt här eller? Det borde vara kontakt till lampan. Ja. Jag pratar för mycket. Fortsätter vi jobba. Den var inte så fint skick. Det är blått färg lite här och där. Så om jag hittar någon annan lite finare skick. Och sen blir kopporna när de är nyvaxade med svart plastvax. Det blir mycket bättre glans, ser nästan som nytt ut, inte riktigt nytt. Men man får bort det här matt, svarta, flammiga och tråkiga. Det blir lite bättre glans i dem och det smälter bättre sen när man har kåpor på. Det blir riktigt fint. Nu på nästa grej. Förgasaren och sadelboxen, de går inte riktigt ihop. Sadelboxen går ju precis här. Det blir problem med den där. Så att jag måste nog fixa förgas i en annan vinkel. Som jag snackade om tidigare. Var la jag den någonstans? Jag hade en stans här någonstans. Jag tror jag tappar bort den. Där var den. Jag funderar på att bygga om den här. Montera den där nere så att förgasaren blir mer rak. Plus att jag skulle ha luftburkar på. Det är väldigt trångt här emellan. Här får inte plats med något filter. Jag skulle vilja ha så att den i alla fall... Ja, svårt att få till det med en hand. Så att den kanske är mer sådär. Men då blir det problem med luftburken. Ja, jag måste hålla på... Trockla lite och se vad som blir bra och vad som fungerar. Jag ska hämta sadelbox så får ni se hur det blir. Jag ser nu tar i. Det blir jävligt trångt. Jag vill inte kapa hål i boxen. Gasen måste ner lite. Ja, det är trångt som sagt. Man ska få ihop saker som inte är gjorda för varandra. Jag ska behöva sätta lite plastvax på den här med. Eller? Nej, han är bara dammig. Den här köpte jag ju, vet du, från någon mopedskrot. Jag kommer inte ihåg vilken det var, men det var en av er följare som tipsade om det. Så då hittade jag den här, köpte den 500 kronor. Eftersom den andra var ju sågad och sprucken. Ja, jag ska hålla på, fundera, trixa och fnixa, om det är ett ord. Och se om jag kan komma på någon bra idé hur jag ska göra det där. Det är väldigt, väldigt trångt där. Det blir väldigt tajt att få till den här bra. Men det satt ju sån där insug på 100 kubik motorn. Och det verkar ju gå bra. Man har inte kapat hål i den heller. Varför är det så tajt för då?
Alltså han ligger på skruvnippen för gasen så han trycks ju ner. Det är väldigt tajt och trångt. Han är väldigt mycket svängrum. Det insuget kan ju böjas lite neråt. Då får man faktiskt... Ja. Det kanske går. Jag ska visa er. Nu är sadelboxen helt i botten. Jag vet inte om ni ser, men där uppe tar det i. Men jag kan tvinga ner lite, då går det faktiskt bra. Plus att jag får plats med slangen här sen till luftburk. Det borde gå bra. Jag tänkte skaffa en liten membranspacer där också för att få lite bättre flöde och större vevhusvolym för att kunna mata en större cylinder. Jag ska beställa det sen också. Men jag tror inte jag behöver använda den här. Fast jag måste ju byta den här till en sån där 90 graders, ni vet. För gasvajern. Ja, vi tar det här problemet till en annan gång. Nu fortsätter vi med att göra lite små grejer. satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Röret blev ju urläckert, man får säga det själv. Ja, riktigt bra, bättre än vad jag trodde. Jag trodde jag skulle köra med röret som det var. Vet, så lite brunt, gyllene och lite halvrostigt. Men ser nästan som ny ut. Jag har inte gjort lika mycket här, för det syns inte. Det är här som syns som jag har brytt mig om att göra. Och för er som såg det sista jag sprutade på, det är linolja. Sen när röret blir varmt, då blir det en sån här snygg gyllenbrun runt hela röret. Här kommer det bli väldigt, väldigt mörkt, vilket det redan var. Sen blir det lite ljusare, där det inte blir lika varmt. Sen blir stängen lite varmare, så att även den får lite mörkare brun. Men resten blir urläckert. Och nu, vad ska jag göra nu? Dags att gå och beställa, tror jag. Jag tror jag har nått det är den där. Jag behöver fler grejer. Så att jag sätter mig vid datorn, beställer lite grejer. Får vi se hur fattig jag blir. vad säger man? En hobby ska kosta pengar. Så nu när jag är lite fattigare så är det bara att vänta nu på att beställningen ska dyka upp. Idag är det torsdag, de packar väl den imorgon. Jag får grejerna på måndag eller tisdag. Men nästa vecka så är det förmodligen Trofast Aeroxens tur. Eller om jag kör den här nästa vecka också. För nu är Trofast Aeroxen relativt klar. Det är bara lite provkörningar och inställningar kvar. Så att jag vill faktiskt nästan fortsätta på den här. Och det är kul med att få nya grejer.
Men tack för att ni kollade. Och glöm inte att prenumerera. Och glöm inte klockan är nere så att ni får aviseringar när jag har lagt upp ett nytt avsnitt. Och sen stöd mig. Sponsra mig på Patreon. Några kronor här och där. Så jag kan köra flera beställningar. Fortsätta med det här. Men stort tack till i alla fall som tittar, stöttar och följer. Och glöm inte att ge tummen upp. Vi ses nästa fredag.